Ja, välkommen till en fotbollsist här i F-daltene och i Sarpsborg i norra gata och i mitten Viking och Nolsjö Väster. Jag ska börja med att presentera Line. Här ser det ut till att Nolsjö Väster har gjort en utskiftning faktiskt att säga någon till Egamalmaren Silas Eisteinsson som är kommit in. Det måste vara Stojkovic som över Finchenskea. Nummer 2 är så Högni Eistolf Nilsen. Och Torstein Mullenstedt, Gunnleif Magnusson, Marsten Tausen, Liformauer, så det Svien, Ken Fagerberg, så Peter Goldstein Dalbø, så det Holger Djuros, och Johannes Astoy, Salvi Eilsson och Tor Ingar Axelsen. Och Vikinger nummer 1, Elias Rasmussen som är i målen, och så det Hannes Jakobsen, Atle Gregersen, Frau Benjaminsen, Salve Vatnhammar, Hans Paulus Samuelsen, Erling Jakobsen, Hans-Jörgen Djuros, Søren Angel, och Gerst Hansen och Adeshina Laval. Det är så startuppställningen här där. Verkligen spela fotboll det är gott och det är finaste slant det är lite låt diagonalt av allt någon. Men det är inte några som överskar. Kommer överska spelet till Adrikvicin. Destrin där är så i mitten. Verande Morstar och uppryckärnar och Nordkjær Väster och veru kanske en indikation på akkurat om det står månader och Leon som akkurat är riktigt upp och förstärka och så tar som är verande Morstar. Här till kappen i huvudet. Vi har sendt missjant att gå styck in till Nordkjær Väster där börjar och träckt och så finns ju steg 2 mot 3 utan så distnon men jag vet inte det verkar ganska mer stabilt och finns det ju all distnon här till. Som det såg jag domaren där Rune Garbo. Hjälpar domaren vara så Redan i andra som skala Edvard Højgaard. Fjärdomar är Eilar Rasmussen. Det här är så Vikinger som börjar desten. Så flyter den igång. Så Nordkjær Väster som är vunnit fätra bollen och Ryan bygga upp. Watching Joina Ledgett att rymlig hög press. Det verkar ganska för spelstiller som vi står om minnessyndrom kan annan Berlin ligger också. Nog så djupt och så slår kontra. Så får man alltså jump ta över läge där och snö och kvar över nu Donald till det. Nu är det så Vikinger som är ett inkast i höger så här och till Gerst som han plerar kasta längt. Tar man och snö väl upp in i 5 meter någon. Det är väl helt klart en styrka jag Vikinger här till i år till det bollar. Han får så målspark. Som sagt så var Stojkovic hittade upp här av att någon inte kvarter och Arndist och har så haft ankran snott. Så skifte civilkläder åter och är helt så bunch nu. Och i hans ställe så kom Silas Eisensson. Jag tror ni outkänt lä i bästa dalen i Färjön. Vad man där man först distansspelare. Vikinger ser ut att ställa den här välkända 4-2-8 tror jag eller 4-2-5-8 ser ut till att
Nolkjær Vester har vi nog lunta som uppställning kanske tar av enkor och syndemar att träkter. Men då kommer så fram vi är så ju. Så Nolkjær Vester bygger upp. Ja, vi är all per. Kom upp igen med Svina. Och så gör Farled inlägg här. Och så var 8-0 till Nolkjær Vester. Målskorare var nummer 4. Torstein Boilingstind. Helt driva som upptäckningen i Witchigavärjene. Att nå 2 minuter så har Nolkjær Vester lagt sig 8-8-0. En drejma början till dem. Första alibi i dysten. Och nu var det spännande att se kvart i Urslit av hesen verur om tar så lägga sig ner nu. Nu har det gått så Urslit som är gott för det här Västre. Nej, det är inte år. Men jag var inte så fröjare att börja vid, men det blev en fauter av bollen och var inte ut till den Nolkjær Vestermannen som så var osvidaliga drickor. När det så Witchigers börjar bygga upp här, Atle kom nära längt fram efter. Elias Rasmussen i målen som inte klarar att spela ut där. Erling. Träckande jobbade bollen och så är det där kan vinna han en länka boll upp i hörnet Laval jagar han ner mot Torstein. Ja, Torstein så vinner och går han ut. Så det ut att ta Witchinger över i inkasten längt upp i vattnet som man och där neckfalk in i beida stora och det lilla fältet. Och så Soren som vann han först och för långt det som nog var planen men var inte väl upp. Väl varst och Åman. Nu är det så inkast in men att touch him 6 boys längt in. Oj, jag var nervig att Erling kom till bollen här. Men spännande att se hur det sätter sig nu. Att när 5-6 minuter så blir man ofta att jag såg att grejer minst i gångna och att det är inne spel på. Men allt ärligt, det känner inte väl att Nolkjær Vester till att var det vad det vant i av dem och spelstilsmässiga men ja vi såna färre av att de väl att jag körde också länge boll upp på och Krutstad ska alla börja dem Ken Fagerberg och så följde upp vi så här oss nu då träcker nog så några massa att då ligger vi Shimon och längt att och så tror jag så lång grupp. Det var Witchinger som ränner bygga upp. Han gav boll upp till Laval men han är längst där. Ja. Så kommer sig en längre boll till fram mannen. Här för Flyer man så bättre nu när det har så Witchinger som vinner den här ja. Spelar ut i högra så halv. Det som något i uppstället jag Witchinger i mån till hina dessna yard. Det så ligger i högra och Fröve Soren hans Jörgen ligger mitt fyra. Annars är ju Salve ver next centralt det sista 2 år. Men det är ju han är känd att spela här. Han spelar här neck för och spelar här i landslin. Inte alla samt vid dem här. Det är ofta så att alla är samt och alla är osamt. Och jag prövar att bygga upp men Alvin kan se det inte helt.
Som sagt. Cirka 5 minuter faren av dessen. Till Nolkjær Vestur som 8-8-0. Till mål fängt att han har 2 minuter tar vi Torstein Møyningstind kommer standa rum med frøyer inn i Broststein tja. Witchinge og det er 2,5 minutter faren av dessen. Och sätter vänstra bena och sätter bollen tryckt ner till att nå ett inlägg ur tar vänster sida. Så igen då har det inte varit stora öppna chanser när det var en längre boll in för i Nolkjær Vesterfält i ena för Erling var Hackstor men han stod där i bollen vid sidan av välpressad av målmannen. De bollar har så varit en styrka Joe Witchinge här till i år och då så jag tar stora och starka män. Väl den fyra. Och här var nära vid Aktor. Men han har Atle Heldran inne. Lägger den fyra. Och så var Atle dömd offside. Det skrämmer det inte runt allt. Men vi har inte den samma vinkeln som linjevärden så där kan vara till gjort. Men som jag sa så kom bollen från en kviton men nå, det är utspel från Nolkjær Vestermalen. Jörgen och Fagerberg var här. Jörgen innan första bollen. Inkast här till Nolkjær Vestur. Nolkjær Vestur flyter sin rafalt inte fram efter nu. Ser ut till att ta lite öjliga konsekvent vid en man defensivt till Gunnleif Magnusson som ligger och varje när jag säger. För inte så långt upp i vattnet. En länge boll för Erling upp till Laval och han är efter Engstador. Så det ut till att ta få också göra vi den här Fagerberg där ju inte gav in i löpet den och det snodde han ska öliga stärskor. Så var det Nolkjær Vestur som försöker bygga upp. En gammal fram i vänster sida Atle Gregersen första rån Gerst. Så är det Salve han glider sig inte då. Vatten för ut. Så Witchinge som redan kommer ju allt med jag kan säga. 11 minuter farner. Stående stadverk 8-0 till Nolkjær Vestur. Så mål som där så fick vattna 2 minuter. Center Tam distor. Inläggen 4 och det blir till Hotnanspark till Nolkjær Vestur. Flera där så där fallet in i fältet ja. Witchinge. Högt väl en 4. Kvar är här. Oj, det var nog så farligt. Det var när vi att få ta att komma åt. Som sagt 12 minuter varner. Tempo i dessen är förhållsvis lågt till Sverige. Han är på stöven här och Bergelin lite. Får inte på någon annan här. Det lukar som Kvargen släpper handbromsen. Jag vet att Nolkjær Vestur ska inte snacka som helst nu. Tar det här och Dursli som tar hoppa.
Och så länge boll för Hanus. Ilfroa, nej, tar själva som färran och tar sig grå. Lägger han fyra, oj, innanför Atlar. Bänkar Hansson, Hanus bänkar han i hjörnen ner igen. Oj, ett längskott här från Hans Jörgen. Det är nog... Jag ser några skafta, jag ser att Vucigre Moira in i fälten och Lucia Väster än Lucia Väster in i fälten och tja. Vucigre men ännu det så inte vara ordentligt farligt. Nejka spel någon gång för i mittenfälten. Frau, oj, efter längstador. Annars en go frispelling här av Soren. Man ser Frau, han ligger alltså i någon gamla välkända plats offensivt av mig nu. Det har han nog inte spalt så näck, inte Chawichinch. Här är Limor, lukar näck som den defensiv. Samma vid Jens Jörgen. Ja, då näck folk framme. Lucia Väst kan se att det varje väl tar fänga näckva bollar som detta nyer. Har du skjuter av nästa boll nu. Det gör att han blir gott pressa. Sagt 15 minuter spalter. Här står han 8-0 till Lucia Väster. Och mål som där fick efter 2 minuter. Torsten Willingston som kör mål jag dem. Så jag tar jag det vara Belgias indirator fram kanske vi a lite synd mer av press från Wichigan en det från Lucia Väster men det är inte vi näka som är vi farligt som så och tar helt inte näka vi att näka tröstar att jag vet några näka rättsakner som har varit lugga vi nästan men inte mer än det. Det var så Wichigan som också högre got en like. Oj, här var en Frau Benjamin senator som var för men Malmön stod rättens där och loftade i bollen och höll runt. Som sagt, en för mig pur outkänd Malmöer. Känner inte man bara för höra med syndrom han. Silas som ständer i mål. Gåa kombinationer här av Wichige. Att väl spalt och alla per av Wichige som bara manglar det sista för att komma till chans. Domaren frispark här till Atla. Så det skjuter långt. Sist och 5-6 minuter är det ganska väl och ett inte större trust och målet från Lucia Väster där var det första kvarteret, det första 12 minuter. Då var det man så ösnigt. Tar jag plats för att slå kontra. Har gått ett lägger. Oj, här var en attroen. Lucia Väster lagar i högst. Alltså var det Jan som stod. Var det väl backrummet. Det ser ut till att ta det rumliga väl 4 dagar på Wichigali tar Jan Lucia Väster på sin egen inledning som går man. Då stannar rumliga väl. Tackar motor. Nu är Anker som rappte den i hand där. Hand av bollen. Rune Gorbel att inte vill komma.
Så det att vi så bygger upp nu har det sent. Lee dott med som i 2. Det är 5 mans framme och 5 mans attre. Så upp till Laval. Han så gör vi bollen här. Han klarar blå fri där. Spelar då runt åter. Vänjan Janolcha Väster och Ylder att sina spelare man ska detta var det åter. Så var det ett inkast för Björn. Attre Björn är det sjående. Ja, vi ska en förmiddag till nå av Basari i boll så okej. Och så då sen han är Torgras center i Kapsöne. Han är så. Och så i sätter han till för fast 100 kronor. Och här är 50 kronor som ska vara. Hänga plakater det kunde sucha kan vinna ner. Ja, var andra en iPhone och så. varje lag har lust att chatsa normal man Jasper. Malmö röpte han hej men han valsa för rätt från. Det är ju för att det vi att något Malmö och kanske först för en spel som vi var inne till. Det går ju inte då. Kommunikationsvikt. Trego Morsen driver av sina män här mot Robert lång grupp av vallen. Det är ganska fallner och synd lång rätt nu så sista minuten här. Om det är Vikingur som utrustar efter ett om det är bara något som händer i fotboll till er. Ofta att en diskussion som gång för sig. Så den här det så här. Ja, det är under det inte vi ska gå med här. Han vill bara köra bollen fram så inne han vill nog bli ute ja. Inkast här till Norrköping Väster. Han så jag vet att tar standa. Vi får ju mån och natt i shot där i all upp. Moder Aino Josa Blauen. Ja, nu får han synd långt upp. Nu var det säkert onkel kombination där här var vi en längre inkast. Tar leipa och kontrollera Norrköping Väster tar det här var. Också fitta fallet hemma stadigt shot där leipa. Det här kan jag väl saktans försvärast i en ståv när man får rätt 0. Ja. Det här nog inte oheldigt gör. Jag valt normalt gäst via en Norrköping Västerspelare. Det kommer ett inlägg. Att det väl blockerar. Ja, jag fick nog helt i nacken här. Och in i 20 minuter farner och stående stadväck 8-0 till Norrköping Väster. Så står 5 touch minuter här hur det är visst avhållande trust om man mot Norrköping Väster mål någon 8 till att det är trust för att det har inte varit. Men längt inkast här. Det var en kvite mer hackstånden. Och så är det nog att hoppna spark här nu. Viking ställer upp till att hoppna spark högre från oss. Det blir lite mitt inne i fältet. Det är Rune Garbo som luggar vill släppa snacka svängst. Så kommer Rottens Parken, det kommer väl högt för det. Gerst var här men Östen Malmö mot Väster. Där labbarna då. Som att den lägger högt och längt inför det och Malmö rätter upp i trycker.
Erling som rakster där och så Soren. Ja. Att det var inte som börjar bygga upp halt och räkna fältet. Han och Jim Trachan ger fram till bollen, finnas Paula. Hans Paula ska röna finna Laval, men bollen är där utanför. Så Hans Jörgen så vinner bollen här av. Och så Salve. Oj, och Malmar bjärgar efter. Väl pressa av Hans Jörgen här. Här var Gunlovic pura. Han var inte uppmärksam på att han blev sån press över. Fröet som vinner den bollen här så får han finna Salva och så stäcker det Lukas som upp. Nu kör Vestum med Lagarner öliga rasher än hem. Det kommer något inlägg för Erling. Ja. Laval. Röjner något hem igen ut till. Så är den ändå väl här uppe. Färran. Ja, han fick en akkurat inte. Nästan här Ken Fagerberg hade viskar som en krut stärskor alla bara. Och det hade det så ösnä utla spel det kan Ulcha Väster lagt oss inte det andra på att det är en också skjuter där Röna få en längre boll på han och så ska han vinna och få en spel den vidare härifrån. Då man har en sån alla bara så är det inte några bort vapen. Och längre boll från Gerst och halt upp till Malmö. Längt ut sparker och att en luftväl. Och det kan som annan och så att Elias. Nu lägger där Ulcha Väster sig helt upp i Röna. Jag spärrar upp spelen och jag vet inte. Det ser ut att Rikas inte rösne. Och Bagers och så är det Salve som rännas det. Ser ut till att Wichinger detta nog så kört upp vid 3-4 månader upp på förbollslinjen men det efter de Malmö som först nere. Ofta plejer det ganska sedan sådana fjolter och eller man måste ta Malmö på inte bundet det står börja men det är så inte näka testum här och det är helt rätt ju någon grund till det han är väl oss vitaliga cykel i alldeles man gör sig här till. Man kan ganska helt undra sig över att det här var en utländska Malmö då det här var en sorgen lokal till att då kör det så att en annan Malmö kunde göra bättre. Den är det strär. Brukte han ganska händerna oj så näck och han kör väl inte han skiljer inte. Att det var nog inte öarnas för vi så inte handan kampen och det nu det. Två fysiska starka män Erling och Ken. På i Rösen skjuter. Begynna watchingen arena center i på kryss och tvärs det är ganska för stationen är tjata om lötne. Men stannar som stavon.
Oj, en kläring av Atler som inte var perfekt. Nolcha Wester som förra stäv och bollen är uppe. Målskoraren Jadamon. Så fettlar där syndrer och så kommer det inlägg nog. Där kommer det inlägg här och Atle är för strat och för Jörna. Jörna till Nolcha Wester. Spalder är då 28 knappt 28,5 minuter. Hotna spark till Nolcha Wester. Nolcha Wester för 1-0. Mål som där finko. Början jag 3 minuter. Första Albe som reellt värdes nu. Som högt och väl en fyra. Här är en man sätter någon. Och han är nog frå som syster honom så är nog Hotna spark nu i vänster sida. Det är så tar Inkar som får ut att ta den. Han var någon att prova för. Witchinger har haft avbjörningar i Deibolten motor. Så är det någon. Han är 4 mål färd in på Deiboltar. Röna sätter kött igång där. Rens Paule. Gerst. Det är Salve som går upp så in här. Och han träcker Fröja nära av vänstra backen. Han lägger den fyra. Och här är Attra ett kvitt boy nu. Salve för han Attor. Gerst. Och så Attra inlägg. Och så Hans Paule. Och Hotnarsparsk. Hans Paule kan röna sig härifrån. Han rönte sig i havn och möter HP och ta knalla en bollen i mål via vänstra stolpa. Ser det gott mål. Hever nu lägger en skotteknik. Jag vet hur allt fallet i Heimann nu i Hotnarsparken. Längt och blätt en fyra. Här är Floremans. Innator. Och så var han inne. Det var Attor här som var Dagers Hansen som skorade ett av Jordan Øysen så i halvnene. Och på en luktnande støv. En ena för Witchinger skora och ett mål att han en Deibolt. Støvan är nu 8-8. Spalder 30 minuter. Gerst Hansen är jauna för Witching. Helt klart 8. Vapen till Witching ju är till Deibolt där och støvnar på en 18 av Deibolten här. Och Gerst man säger han hever en speciell evner att då går upp på den rätta platsen in i 5 meter är inte så få mål att runt när han finns på andra maten. Så nu är stamt tomater. Jag hade att vi kunde se att det är värre det är i ordan i mån till att dystra gångerna som är värre att det är jämnt att. Det är värre att avvis trust från Witching. Så gärna Nolcha Wester läs i 8. Men så är det Nolcha Wester. Tar Inkar och Atle. Kvar vinner alltså duellerna. Här är en öjlig rutin i hjörnen. Lite där. Nej, tar lite häst för välja där inte att flytta så näck på. Jo, tar Iva stöd och flytta fallet upp nu. Så är den Rackstor. Och så är oj. Han var pura fröjer här tar Inkar. Så kommer något inlägg härifrån. Ja, ja. Och ett Hotnarspark där man. Erling som får skallan ut här. Här som vinkeln så annars han ut så sa jag helt måste jag att det var hin som sparkade i bollen men det är nog inte värt. Ja, annars har han sagt också. Alltså Erling nog protesterar så han är nog färdig för boy. Som väl högt den fyra. För lunchen här tar Inkar så fänger han. Och så den fyra åter.
Länge bollar, Hanus har kontroll av hästen igen. För Rotta så det Peter Dalbo som har haft sin uppväxt i Washington. Han spaltar väster nu i 2 år, tidigare så chansen och tillspatsar ett plats här Alino. Onkel Rask för ser ut till att Norge Väster kom några meter långt fram av vattnet nu sen Wojciech Graunej. Så som tar flyt av Sintor. Längt inkast här från Gers. Nej, det var en Norge Väster med oss. Fänga boll. Så att efter det minstru vi att finna Ken Fagerberg och han är öjliga trycker av bollen. Stärskor för bollarna till Sund. Nu ska Väster nu och inlägger att stång. Och så är det annars från vi an ett lite. Ja, linjevägen är det som säger Jörna. Frau är absolut inte samtor. Så är snart här vi kvarst. Vi är näck hotnaspork i sin dyst nu. Jag vet inte tala, men det är ett fitt tala av hotnaspork. Jim högt och väl fyra är Flormans. Det här är nog den 3 eller 4 hotnaspork som bara fyra jocken allt fält i här i Ongi-skallar. Först vi eller mödlagar. Det är speciellt att sådja att Ongi vinner bort. Och så ska det ut från. Det kan jag inte vara toja, men det kan väl upp. Halda går några väck från bollen. Det är inte alltid där det är om man skallar bollen. Där är luggarna igång till att han som du däckar, han inte ska skalla. Fem och 30 minuter kvar ner. Stövan är 8-8 nu. Norge Väster läs i 8 att 2 minuter och Wojciech Graunej så att 3 minuter. Det var det. Wojciech som bygger upp. Atle som är på Laval och Frauan. Nej, här kommer Atron kvidre i mitten. Man ser att varje chans Norge Väster steg ser väl. Väl Austin och Scholdan tar fänga i rojat. Ja, i placeringsfällen det är kanske en avbjörn god ja. Vinstra backen jag då men det är helt inte kvar som helst som spelar ut jag vet inte det är Salve som ligger här ute i det och Salve är en rutinerad och snillter fotbollsspelare så det är inte så nämnt att det går för någon. Johannes Staj som spelar där vänstra backe som har haft en 2 tror jag här. Här skal vi lumparna sent. Alltså man kan se det är en distor som man inte ser när lojkar ordentligt tracka fram någon annan. Det är 2 li som spelar på en måte som ger till li average är öliga viktigt för om det gott eller mindre gott. Det är inte en det hungrig inte onkel till lojkar. Så är det syndrom glimte från onkron out till men det är nog så bra i den linjen att det är alla som spelar till det. Så är det efter ett hotna spark. Så inte hotna spark det vilken grej det här. Går så i mål. Inte högt och här var Flormans fyra. Han Paule och skjuter och jag tar klara rotan. Jag visste
öjligt ofta att ta i Vikingur haft Hotnarsborg och i nekona dessno så blir bra visst trust och nästan kvar i öjnasta Hotnarsborg. Det är inte så att när att det skjoltan så att när att den varjande Lee bara skalla bollen väck. Det är lägga öjligt orsko i att få på skjortan. Så sålde vi åter upp till Laval. Laval är Marsten Tausen som däckar i Laval här, han avgröjda väl. Och just nu, ett randen är han håller upp nere av fyra, Marsten Tausen. Så Erling, han länkar bara upp. Och Laval fär han inte vissar här, annars öjliga närvi. Han går bara till där för Erling. Och Askvaren är alltid att Laval kunde ganska finna. Går så norrstjärn av bollen men till nämnt Jock nästan dottan för Raskar. Hans Jörgen som vinner boll till. Roni är inte samt och i matan som han gjorde det på så dömer frispark. Så det inte vara neck frispark och sånt distant där. Inte vara några stöva som blir särskilt kontroversiellt slett inte. Han låsta väl. Så det går så göra nu. Och Hannes lät han färre. Skilla gott. Speciell kombination av dem här. Tar lägga kan Fagerberg ligger i offside och så körde det efter en öron helt än ett rån. Ser ni vi är inte pura grejer i gå så starkt ner i hatten till Sorja bollar men han är vuxen annars har vi öliga massiver så rocknar vi han i ösens intressert här så man kan kanske helt jag tar Eisen Pro och kanske skjuta av han så när han får skalla bollen men ja valde så nära Lashnes för kanske också inte väl vidande att Wichiger sitter och så en stark man och han så jag rätter kan och såren Paul fänger bollen ner och han förut. Man ser spotty om två lisen för att spela sin bomställningar men det är inte det inte man har haft av för alla det är väl Rauli och ja nästan sajn uppbygging hellre än att skundas areal upp. Och jag vet jag hade inte man kan kalla det omställningsspel så han vill köra väster vi att köra han har bollen upp. Nordans Paulus som snilltor. Ja kanske en bättre lösning går det valt här för men jag hade inte visst om att gå så fröjer han väl. Øyne fjörde en halv minutter spalter. Stående stadig 8-8. Valen fra Torstein Bøylingstund. Og Gerst Hansen. For dette Wichinger som røyner bygge opp her. Og dette det synderen. En minstre vi da ser nå. Tjøkken større part av Viralaget. Paul renner då upp där. Han får han inte. Fänka Malmarna och Arna Brot. Yes, där ger han då inkast. Ja, nu skulle Jens Paul lägga det kött av men där misslyckas Jonon. Så var den uppställning så gåst. Han kör den för in. Alltså för lunchen av bollen. Gerst loskar in i 16 meter nöjsne. Ja, det var misslyckat. Så är den för lunch och lugga väl. Så det inte väl med.
Alltid ikke en gang da Kent Fagerberg helt han åt Frøsborg. Att kom ångstan fra, ja. Sjålande han tekta. Så det Frauve som byr om bollen här och Färran och kör lösta som och inte kan rada åpa. Så går man där efter. Ja. Kul små fruspark kan döma för nu. Vi snackar ödra lite fruspark. Jo, det är inte ordentligt. Inte så att när det att Lajgarnes under robo man får frusparken. Och det var bara Iron till Norrköping Väster. Kan nu måste såren bollen till Kent Fagerberg och Elias är värsten att Trimaldo. Inte Kent Fagerberg har missat till någon annan sjövant. Det är inte offside nu. Nu är regeln att det är inte offside har ju en väldigt lagar kicksabolt. Ser ut till att såren nu finns ju en liten bakalora. En liten orra drotter med den fjärde domaren och väljaren så Mulcha Väster. Här ska vi till i fotboll. Självant skulle män vara sent att dra. Har vi kört spalt i 45 minuter. Inte säkert att vi domaren väljer att lägga rätt. Så den för Elvat någon samma vi hjälpa falschen. Så det är igång dator. Vi ska sparka upp på trend av in ja. Som sagt 45 minuter farner stövan är 8-8. Är inte kommen att tala upp en från fjärde domaren är inte han är. Nu flyter han av, så han har inte lagt några särskilda trätus ner för att hålla någon. Och som sagt, stövan är 8-8. Det strumperar vi att Norrköping Västerläs i 8 att han har gått 2 minuter när vi är normala från Torsten Mödingstund och så igen Belgia distans syndrat fram vi när vissar en viss press från Wichinch och Amalet och Norrköping Västra var några stöver, inte några chanser men så att han har 3 minuter var det Hotnaspark ur högra så ju Wichinch spalt en 4 och för långt ut i vänster så ju härifrån hade det var hans Paulus och fänkar han och lägger den 4 jag tror här var det Gerst Hansen som var högst och Jauna för Wichinch alltså att man 3 minuter och så igen då är det inte mer så några stöver. Vi får ta en liten paus här och vi vill åter ta i sådana lag börja.
Gefärsödlän, Sommarfängsödlän, Gastrid och då Roland. Ja, så är vi dator i Sharpegere. Distrin akkurat börjar av dator och jag ser inte ut till att näka linjen i gjort några utskjutning. Så det är så mot 22 som börjar av Distrin. Som börjar sådana av lag. Som sagt, Stövan är 8-8. Och nu kör Väster som lägger sig 8-12 att 2 minuter och Witchinger som så javna i att han har 13 minuter. Vi är ju en tämmer för rollager. Ikke vi særlig nekvån gavån spillet. Vi är något komponera i allop, men bägge linjer har brukt något snäggat höj på Röjna bygga upp på. Så nu är det spännande att se om vad vänjarna har lagt hans denta och jag håller inte någon och om det är ting som blir bra. Han lägger bara träffar hans Paula upp till Salva, men Torstein kommer i mitten. Så är det Notja Väster som bygger upp. Jag stäcker där. Rune Løyga og prat vi Gunnlaug. Nei, jeg vet ikke for frusparset, det er nok for protesten her eldre, så jeg tar seg inn. Det var kanskje at han stod han her til disten som hej mest fair och en reaktion till att vara att ha frusparken som är dömt, så vi är en termodister som sagt vi nego närdisto, men tar av grulliga bjäler och han är rymliga skjuter att flyta ta i det och dister närdister. Så är det så. Olshay som sänder länga boll upp. Gerst och Ken så far upp, det är Ken så fast där inne där. Så vi är inkast här till Olshay. Vad jag kan få rotta bollen ut där. Alloides Komparichinär som ett professionell frusparkare av Marsne. Det ska fänga över ju en omställning. Faktiskt kan man komma till skilla gott värspel. Vi kvarst är det. Skilla gott att göra lite fruspark. Det ger ju när jag balanserar så kan det vara
det som ska till för att få liv av loss. Så minst från förra halvlek Luigi Stan. Nu var det så en omställningsmål av Kjercha, Lucia Vestor. Så har de då gör det av. Och det var och jag är ganska oj så långt vi av stående bollen. Det var ju en hampliga gåvar stov och det var ju tror jag mot 3 men i fältet någon. Men vi har boja så låg han flyr blå och hem i fältet och så blev det för trångt. Bailin har sent några lagar till upphedding. Där är klar på Gerard Bryding gav stäver nejot. Nu efter frispark här. Som så ofta i frisparket. Här var det här så var det Atle som inte var bra samtidigt vid domaren. Fick en frispark mot sig. Kan vi en farlig stova. Det kommer ett inlägg. En i fältet här och 4-5 kvider in i fältet någon. Det kommer tatt innast. Och det blir farlig stova, ja. Och det kämpar på bollen här på ändå. Det är så Soren som ländan. Fär skallarna synder ut. Och så kommer man ut inlägg. Och efter tatt. Och här är Lias som för ut och fär slig i bollen ut. Så händan stovan är. Ja. Tar vinnan efter här, Lucia Vestor och så missar där bollen till. Center Rautot som det börjar. Faktiskt som större parti av förra laget Joysen var. Center Rautot och Chinek har polerat allring spel på det vatten. Nek brått till det nu. Kan Fagerberg som för backlinjen ner och så ränner ut från här är det så bara Soren Tora en smadlar och så spännande Salva framåt där tar vi någon efter Bastren skiftar mellan linje öliga tort här och Ivriche inte nek flowdande uppspel. Tvär tror Alvingar så för motståndarna stäver och tvär tror Alvingar som missar där nattor som det är alla tyna. Tog blir inte rött mot disten. Han skjuter där det blir alla hotnangsparske. Alltid tvär också tydligt. Det var inte att kan komma under skott på mål. Han är gosser. Men målman hade jag fått stämmar allt det så stod. Han som så ska ta ett hotnarspark i högrum. Nu drar ni efter och lite prat vi en två lagar här inne. Ser man ofta domare göra. Jag vet inte vad det säger Victor det var inte men stövna kommer bara upp och dropa. Och till Gerst och han skallar efter i mål. Gerst Hansen har lagt Witching 8-2-1. Och en sera gode skallar från honom. Och ett hjärnen för från Hannes och Gerst Värsberg högst. Han var så näck högst och han sätter igen och i hjärnet. Så nu är stövan 2-1 till Witching. Spalt igen i 28 minuter av 17-0. 8 minuter i farner och 2-1 till Witching.
Atro ett mål efter Deibolt. Och ett vapen som Watchinger har brukt nekvo i år och har haft stora succé vid. Så nu är det spännande om distren öppnar upp mer upp än nu och ett lom men halda fast i konceptet. Här var haft konstant 4 mans, 3 mans att det varje och en liv framför tidje fra. Just så längt ingas från dem. Det är en också stått lite så vi har en högra back och Witchinge som nu i 2 minuter nu skorat inte minst en trojmål. Det så kan vinna så bollen ner och ena komponera sig ut. Paul Reiner att vinna bollen. Så Laval och så kommer att ta det mittenatt. Och så när det är mynden av sånt det är öjliga näka de män kommer mitten så går ner. Man farligt över och till så Atlas som kommer fyra och tar bollen ut till Hatnarspark. Så nu är det spännande att John Olsche Wester tar östen klara straffa av Witching på en daybolt. Det var Beje, HP och K. Jarn tar just. Kommer väl en fyra. Atle, han räkar spalten. Och så var det skott nog utfra. Ja, det blev så. Blev inte skott, det blev också bit i mitten. Men då vinner så bollen efter det. Hannos Pura ansmadlar här han och så är det Laval. Nej, han blev näka längre som boll. Så det kan målman göra och man kör han ut att göra. Han spelar tryggt. Kan man ju se att målman nu är otroliga trickor och till att vara en ja, och mordan men i avskriva blä och i förskon fotboll så hur han pura säkert påstått överraska mig och och då så gärst vi en inlägge. Kommer här. Så har den här. Watching vinner bollen längt och gå till Nattor. Erling. Och så till Salva. Att det är egentligen Atla. Och så kommer längt bollen in. Aj, hade varit snacka. Hade kan han inte vara första Austria. Och så är det Ken Fagerberg. Han är fröjer. Erling kommer i vår. Och så kommer Gerst. Och så kommer den nästa mannen. Han är stadig fröjer. Och han kör och tar halvtid klar. Ja, tar klara varje för Hässon. Men så kommer nästa mannen in. Ja, och en absolut farlig stöva som rocknar vi att Kenny och våra folk hade yngst att han fick synda morborsur. Han var kommen i en öjliga grova stöv. Men locket över för Witching var det nog värda till att det var Erling som rann att med honom och han är lynande kjot. Självt om man går fyra så klarar han inte att tackla först och Atle. Men här visar Svegen till att han har några kvaliteter. Pura säkert. Så att ändå väl här med Ken och Erling. Går vinner Anna. På ett två stärker. Och jag för lite där man bara spela Kairo och det var ganska pura rätt. Och var samt rum att trusta sin drak på en annan och spelarna spelade Hannos här i döpna men varje spelaren är kjödare. Och att det kommer målmaren och det är gott utspark faktiskt. Räcker en man här. Tar inkar där.
Så det är Witchinger som ränner på, så det är roa här och spelar bollen runt. Nu är det självfallet omvänt som det var det första halva timmen. Nu är det Heiner som skulle något ting. Så är Sintor speciellt ut. Lycka vi av Malmar tog bollen innanför och rann och tomvinen, men så hjälper domaren stå 25 meter upp i och hejer faktiskt flatchen upp för en offside som så inte blev dömt. En speciell stova. Länge bollar upp. Det var att det kan Erling var extra honom. Räknar vi att ta i fyra neutrala avskåren så är det inte en fotbollslister som det minnast grövliga lunch. Det är inte något som fär pulsen upp till folk. Grövliga hackot. Peter Dalbo som får upp sin syne här och Hannes kastar sig ner och färran inte och tar Jesus till att ta Rinkar blir fröjer och så ut till Ken Fagerberg attor han har Troms här och så vill han blockera så är han att vi skott att blockera också tydligt alltid att Mulcha Wester har spänt på han har Lloyds in the morgon nu så ändå kommer Trom. Och så är 2-2. Ken Fagerberg skorar och hatta kunna Witchigan riktigt bra sälja stolter av. Och en blade boll där det gör en fyra. Bollen blåor. Center åter fram med män här Atlanta ständer Ken Fagerberg pura fröjer och sätter bollen i nätet. 16 minuter farner och 2-2 i stövan. Samstundes så ger Witchinger en inskifting. In kommer Andreas Lava Olsen. Han kommer in för Adesina Laval. Andreas Lava Olsen. Att det var komma Sintor på så anko men kanske heller inte pura gali travi det som gick 4-65 minuter. Det är Mulcha Wester som vill Lutsen de mer än har vilja resten av det nu tar ett flott lie Lutsen långt upp. Så nu har det rätt ett urslit som tar er säkert. Utgångstå är fint väl nöjda vi. Vi är pura säkra på att det var inte galärna är inte nöjda vi att jag lägger med den uppfriskare så det är några ting som skulle hända och man kan så se där backa gör det kött. Det var säkert planlagt Arden men Arden bollen var given upp så var Andreas Lava kom på och Laval var färdig ut. Prövar att dra bygga upp här. Nu ser jag tar arpa i öl i harste så kvitt då. Tar flyta sig näck, tar en näck var meter för kvar norrön. Helt säkert att tar det och så klarar halta. Här som damp någon Atlantisten så måste så dra igång form. Särskilt defensivt så har gjort till att tar väl avstämma er. Det blir mer än trubbel så vi just spalt i Jackson. Det är det bollar och nu är längt inkast efter och jag provar där så. Och Andreas Lava kör i villagen och så Fraue. Oj. Här var när vi. Att han har ett standardsituation och en dayboll som kommer fyra. Och nu var det Soren som får upp. Han var helt nær. Så länge bollen fyra.
Fraujar. Och Malmö då har varit när Silas trycker som börjar för. Ja. Lava skulle så gå så själva lunch av att någon till att markera sig att han var kombo. Gersen är längan boll till Lava. Klarar han att fänga han, tager han. Och tar de ett inkast här. Ja, inkast får rätt i hoppen och just själv ner, ja. Så är det. Och inte kan flytta på allt upp. Salve för det. Ja, han plejer att fänka svarar bollar. Vi står inte perfekt. Och så lägger han fyra. Och jag var ronchen. Öjliga nerver hans Paul dans in i handen av bollen. Att det var en sån klassisk salve. Det så står nu. Vad ska man anse sig? Spalter är då 20 minuter. Står han är 2-2. 8 i halvlek nu. Så att knowledge kom watching så 8-2 vid mål från Gerst och Ken Fagerberg har så jauna för 0-2 Väster. Och så är det 0-2 Västerlagar som spelar från Frujan. Han lägger en fyra. Nej, han blockerar. Ja, så var det där. Gerst för upp att en hattrick nu. Salve som för att täcka Hadnarsparsen. Inte så lagt in fyra utåt där Salve efter. Och så högra bollen. Han och lite bollen in. Och så nej, då dömer han offside här. Hatta var speciellt. Hvis han är offside, ta i hennes lägger en fyra, så är det i ordentlig offside. Men det är alltså en kvöjde med oss som får lunchen. Nu var det inte om man var innanför att ta i hennes lägger bollen, så är det i ordentlig. Men det var helt klart en kvöjde med oss som får långt bollen till Salve. Nu kommer han ner igenom. Rätt kors till Soren. Ja. Nu var det inte vad det hänt här, men domaren i Arendal han bläckar rätt kors upp ur lomman. Vad jag kan det en sen det frustrerar i att han mål så blir han lärda och jag vet inte vad det hänt i här. Det kom på sur ankon alltid. Det var frispark till att flytta en fyra och man ser jag sa inte vad hände. Ja, kom så. Det var spännande att se myndna åter kvart och rent så att det viskar syntor. Äggvsligt, men nu ska jag inte lägga ron och anaka. Nu ska jag inte lägga några ron och anaka, det var inte vad han säger. Han så säger också som vi då ska här inte att säga. Nu har vi tvär kontroversiella stöver på en minut till så det kan så står han 2-2 och Vikinger räcker finge så en ankel visst av Vatle så lägger Nordja Västern 4 och här Flormans nej han får förbi Atlar
där helvete till. Allt är väl på natt. Allt. Watchingur! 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 Nu är det spännande att så jag går så i Watchingur att läsa skipa så ger vi en man och minne och kvart och i Lucia Wester så ger om tar nu spänna båan upp för att få allt så i stigen. Det var då finns ju en han blir gåa målaga. Då flyttar folk fram med då blir vi standa som där stege. Nu är spåren vad han gör nu. Det går lagast här till Lucia. Kjaudan! Han kan bliva en Pardestöva. Nu ska det nu är det Norrköping Västerlagar ska ut till sig och blåvet lockshort här kan ju förstås mer nu. Det har klart att det är så sista 2 minuter när det inte vill Lagarden som är i fokus till andra ting. Han ska ut av att någon alltid men det. Och hotna spark. Så slapp med orden Nator. Så är det hotna spark här som högt och väl en 4. Och Erlings var högt stor men inte no höver. Kom under bollen och tog för han på upp ett. Så det är som Watchingur ganska läxen nu morgon i när sån 4-4 8-skipan vi lava ansmadlen och topp. Gå stå här. Oj, tar inkar här. Han enkrar sig. Lias kommer på mittenhand. Vet inte om man ska vara ute lite för så innator och ser ut till att Bagge atlar akkurat vi inköpning och ner och mån till så det är faktiskt som det har varit nu vi har en man i undertalet. Det har ett klart att nu hur Norrköping Väster finns ju en gåan trumf. Lias över bollen. Så det där som drar på att chopa efter. Så James Sigurdsson lägger bollen från honom. Ja, upp till Andreas. Så är det ut till att nu i samband via med att hårene för nu ut nu är inte allt avstämma mitt och av vattnet och Chawichin det är Florida Ferner att en offensiv midtbanespelare John Lucia Wester ständer faktiskt också frujor 4-5 meter framför världen Chawichin. Inkast
Nolkjær Vestor. Vikingur ser ut lägga klart till att för Gunnar Vattnamar av Ötlen. Så spårningen kvart ut tar kvantar så tacka ut. Kan man få vara Ankur centraler Jans Jörgen i La Frøe. Stark Björtnas när Ken Fagerberg också tar inkar Pura Fröjor och skjuter av Evelägaren och Atle Karan ut till Hotnasparsk. Och en stor mål här till Nolkjær Vestor. Så det var inte som gör sig utskiftningen som jag snackade om. Det är Hans Paulus som kommer ut. Hans Paulus Hammarsen som kommer ut. Gunnar Vattnamar för in. Gunnar är en sera stark och rennestark lagare som Damma väl att renna upp i alla boysne så ganska har sin demora frusken kraften in nu tar vi och ta är han rösten stark i hatten stor så tar det stått här och så tar Inkar länga bollen för och snär för nog förbo ja där föran Spalder är då 31 minuter av sattna halvlek här och är det 2-2. Och Vikingur är med och färja vattnet. Efter att Søren Angel fick beinleis rätt kort i 2-3 minuter. Värjer bollen väl ut här. Venstre backaren. Så det att Nolkjær Vestor har omskipat sig och lödsender här i satten hålla inte tar av. Nödja backar av platsen. Torstein är färdig i vänster så och Peter Dahlberg för en att högra back med han. Nummer 3 så där med ja nästa står i han är färdig långt upp av att spela. Vikingur som prövar att bygga upp. Längs med bollen här att du spelat för runt Atla. Han och så får han en ränning upp efter. Här bollen här. Mario Lanos. Röjna komponeras upp till en viss fröja. Bollen tvars rum här lands Jörgen. Gerst. Så lägger Gersten leidan bollen om här för Haxor. Andreas Lava, men Malmar nu bollen här pura tryckt. Det var ingen färra skallar nu. Salve som snular och Lutsendrer. Spelar mot Lava. Så Lava igen. Lägger han för det. Här var Peter Dahlberg. Och det Gunnar för fötterna till Peter i ansikt. Så det är som om ganska kjallvarligt. Så det var pura händeligt. Peter kastas fram och skallar och Gunnar är bara på en tatan för akkurat då alltså. Nu då spårningen om Vikingur och skott efter det börsen ner på Hotnasparsk.
Holgar som kommer i mitten här och får rotta bollen ut. Som sagt så är vår Norrköping Väster omskipa varje nästan just har hade det hela lost till Jordan Montoy att vänsterbacken Jordan Hay några avgörande för alla ju Salva och så där sett Torsten över av vänstra back istället. Han ser ut att ha klarat att lugga väl. Nu var när vi är. Oj, när vi. Marsten som bjargar streken Jordan. Men jag för alla att det var så det är öjligt rust från Wojciech vidare i bollen. Bäj på första nästa och ofta trea boll då är nu. Schalta med oss att för rotta väck först för. Lägger sig den blödan bollen. Ja. Så det får vinna den bollen. Där blir Gunnar som för han först. Spelar för att Lars Jörgen lägger åter den blödan bollen. Erling, oj, han var fröjer, men han sätter igen på här. Ja, så han tar en chans vill han helst inte släppa så jätte rock nu i. Spaldre 6:32 minuter, stövan är 2-2. Watchinger över Roy Maury undertal. Men den måltjej som bygger upp här i vänster så ju. Torsten så står in the gun live och så upp droppa Ken och han är en för nu tar man först på kant av vägen. Erling vi är när ekvili är teprar i Alvering men det blir gå av det samma. Så Frau att Erling. Atla. Röjna finna målagra spela upp där men vi vet hålla någon så täcker då öliga väl av här mot Väster. Ingat inte Gunnar. Marsten kommer i mitten. Jörgen och Gerst, det Salva nej, han får Alvering. Och så är det om att det blir upp. Erling här ut till Hannes. Länka boll upp. Salve som kommer mitten här uppe. Salve kan 0-21. Länka bollen ner. Och man kommer ut Pura en smadlar där och Pura trycker av bollen. Länka boll fram. För rättron här. Hannes för några axor ja. Och bollen över ut i här Arne ja. Sia så igen Soren fick reja korstet så vet inte så hade jag vill inte säga att det blir den stora månaden och Arne och 18. Nolcheva kommer sen långt fram av vattnet på en Arne och Pink så skorar mål till 2-2 och så igen tar Heva Destren. Ja, han är kors på någorlunda samma måta som Arne. Nu kör det kvart i. Vad det händer här. Helt klart Eiler som fjärdedomare som här ger guldkort via Rona.
Ja, är nog näka som vi kommer så jam more till i forskning fotboll där fjärdomaren är avgörande. Det lär en parster att ta med någon. Självande till. Ganska inte galvet tog han en parster out så. Men I frispark till 0-2. Spalder 4 minuter, stövande 2-2. 0-2 Väster spelar 11 mot Tutjo Wikingon. Efter att Soren Angel fick poänglös rätt. Länge boll till det från Gerst upp till och så slapp man på Boishall där och så räcker han sig till Hausilden. Dester som Belgier centrator fram. Ser ut till att Dark Void och kanske är då mer nökter vi stövna lötne än där blå. Här står det en uttal så tar så jag tar utlavera rymliga väl nökter vi att få ett steg härifrån. Tack alltid då kanske också kunna som uppryckare. Tackar bara fingrarna på bollen. Så är det Salve. Det var ju helt klart att tar tagga sig goa att vi det bollar inkast. Jörgen får inte. Så var en kontra han står här. Ja, jag vet inte. Hvis jag atlet efter pura Oberwurst så kanske det var inte men han sa utlagera så synte bra igen att han hade varit dottern. Men där var mätt så var inte. Det var helt inte stora protesterna från Fagerberg. Vi ser vi väntar det hade se vi sen gör det så bra igen vi välja så var det väl gjort. Glädje så kommer det länge tänkas till. Andreas Lava för luncher. Gunnar Salve. Played the button. Och så Gerst och Björn drar sig ner. Han är sliver än. Så då man inte jag måste säga att skiljespelarna vid kvarstad att bli frustrerade till att det kan gott vara att det är pura sätt regler det ska inte ske men det står över som ja nu kör Väster så han ju inte tar Ingar kommer ut och inför Jakob Olsen. Men det är ofta att nog bara domarna av alla som säger frusparken som är då så. Börjar sin frustration men jag vill få sprukt allt näck det är flyta. Fruspark en farlig över Joe Wiggin för 14 farner. För 14 farner Salve ständer jag bollen. Och han skjuter. Oj, 8-4 var. Också fitt 8-4 det hade en meter 8-4. Vi kör på sista minuten av vanliga lagtid.
Støvan 2-2. Eiler fjärdommaren till klart lagar skilt upp här på Egatoina. Länge bort upp. Nej, för länge. Neck för länge bort upp här. Så håller han skilt upp. Trotcha minuter. Tävlar och sen runt den samt. Han har trotcha för när harta spelare om man ska unta så där trotcha toy och här har vi utskiftningar men hade då en av de reglerna som inte systemer och det är ofta inte vi mynden att det gör om hur snäga tojan lägger att rätt. Jag tror jag förra för när man har vunnit behandling. Och så spelar man ära det här i Ancher. Det är jag tror jag så det Støvan 2-2. Korby utöjna. Och ett klass för målspark här och så Salvage med mitten men han missar han ut. Länge bollar upp att nu. Är så rullat. Tar flott Erling för upp i all upp nu en allöto. Spänna boan och center Washington. Jaga. En seger med en Olsjö kanske ligger vi när stöv här tar det väl nökte vi det som är kan nu. Så man omtid kan man så säga. Så ta chanser så är det ganska inte helt av lag. Försökt linje och kurs och skott och tvåstångarna. Annars hade vi några stöver ju. Ankra stöver är då. Här är det skall att dra fram och bjärga Sundrinjasriken men det är inte vi uppspalt och all upp. Och frispark här ut han tar en fantastisk omställningsmål från dem. Här hade det säkert lugga gärna slapp undan av en frispark. Tojen som då har lagt att rätt är Eisen färdig nu och till 0-6 som är uppe i Alpe och Gerstrottar han har för flytta av kvar i Alöto. Det sista chanser i dessen räknar vi. Alla sista chanser i dessen. Det är ett långt frispark från Salva. Som sagt tror jag mot Lejon att rätt vid det färden för Boyt här men så det la vara en stäcker och i utöjne. Bolltren och kvar kommer här. Och då skjuter boll och så flyger han nog av. Ja, han flyger Destren ända i 2-2. Och en Dester som angående fanns sina rytmer. Och en Dester som var öjliga rådator. Blev sen det mästare av att rätt kors kommer mitt i 17 hållet till Wojcik. Och ett annullerat mål. Och ett annullerat mål så Wojcik som tar öjliga missnöjda vi och jag vill säga att det var inte kontroversiellt men visst nu Salve var offside ta i hans leibolten in så var han offside men han blev så för långt och vojare. Och Flatche kom så inte upp för när han var för långt men han blev för långt av en kvidoman. Så det var men öjliga onöjda vi. Men annars en Dester som Ursula Messia
låg nästan inte 4 mål i testen, men det kom så att när dejboltar och speciella stöver och han rådde det tester här i vår, men och glädjer för urslut i en vujikaner. Och tar för några västra att vi har en känsla av att tar Finko Teater kommer efter och ganska mer har då bara en goda prestation som där hoppa och det där. Det var roligt raster. Men jag vet inte om det var då kom inte in i några rytm. Vi får attack här från gott och av. Testen ända i 2-2. Börjar vi att 0 Västerläs i 8-8-0 12 testen. Viking Jauna i mitten för halvlek. Viking läs i 8-12 halvlek för så en Jauna i Viking går 12-8 nej 0 Väster 12 mitt i halvlek. 2-2 samman omtidje og en bleit middelvåre av en fotballist. Takk for det.